Varmt välkommen tillbaka till FantasyTube. Jag ska tippa Allsvenskan 2024. Så här kommer min tippning, mitt tips på hur Allsvenskan kommer sluta. Och om du gillar sånt här material så är det bara att gilla och prenumerera. Gilla så sprids och prenumerera så missar du ingenting. Och det du inte missar är massa material i veckan. För jag kommer komma med givna spelare i mitt lag, en populär video från förra året. Jag kommer intervjua han som vann Allsvenskan Fantasy på onsdag kväll live. Det kommer på torsdag kommer det komma en inspelning med strategitänk tillsammans med FPL Swee. Och sen kommer det lite sluttankar, eventuellt någon liten livestreaming, så missa inte det genom att haka på och följ kanalens utveckling. Så varmt välkommen att vara med i det. Nu snackar vi istället Allsvenskan här. Och så här såg det ut 2023. Malmö vann, även om det var med nöd och näppe. Elfsborg, mycket oturligt, tappade de guldet precis sista omgångarna där. Degerfors och Varberg åkte ut och BP kom 14:e plats och BP har förlorat en hel del spelare också inför säsongen, vilket gör att jag i år också är lite mer tveksam till dem. Tittar vi på oddsättningen för 2024, jag vill säga att jag bettar aldrig på spel, jag bettar aldrig på fotboll, så för mig är det här bara till för att se hur de som arbetar med de här grejerna tror att Allsvenskan kommer sluta, så det har ingenting med betting att göra, så jag har sagt det också. Men Malmö är i princip pengarna tillbaka, 1,80 tillbaka på Malmö, så Malmö kommer vinna, det tror absolut de flesta, så vi behöver inte snacka mer om det. Sen har vi Häcken, 7,50. Kanske lite beroende på de sista två säsongerna, men det har inte sett helt klockrent ut, även om det kanske är lite förbättring i spelet för Häcken. Djurgården tippas 8 gånger pengarna, Bayern och Elfsborg 9 gånger pengarna, Gnaget 15. Och sen blir det ganska mycket och osannolikt att de kommer vinna SM-guld för Göteborg och Peking till 50, Kalmar till 150, 200 för Sirius, Värnamo och Mjällby, Gais och Halmstad 250 och BP och Västerås. Tippas ha längst ifrån SM-guldet av alla lag i Allsvenskan enligt oddssättarna. Så om vi börjar med ett lag i taget, så börjar vi med Malmö. Odiskutabel etta, de kommer vinna den här serien, de kommer göra det med några poängs marginal. De har värvat smart och jag tror även att deras andra elva skulle ha en god chans att ta Europaplatser i Allsvenskan, så vi behöver inte orda mer om det. Vi går vidare till Västerås. Jag gillar egentligen inte att sätta Västerås här, för jag gillar det. Jag gillar deras mannmansspel. Jag gillar det jag ser egentligen. Men jag tror att för att hålla sig kvar i Allsvenskan är det viktigt att ha ett ramstarkt försvar och vara bra där. Och där tycker jag kanske att de är lite svaga. Så jag tippar dem sist, men de är en del i en grupp där flera kan dras in i den här nedflyttningsstriden, men också kvalstriden så att säga. Så jag tippar Västerås här. Jag tycker de är ett intressant lag. Jag gillar dem, men tyvärr så tror jag att de kommer komma sist i Allsvenskan. Går vi vidare ett snäck upp till BP, så har vi redan nämnt om. BP har förlorat spelare och förlorat namnkunniga spelare. Och det är klart att Mellberg är kvar. Det är klart att det betyder jättemycket. Men med tanke på det de förlorat och det som ännu inte klickar i BP, så tror jag att de kommer få tufft att hänga kvar. Och jag har tippat dem som på plats nummer 15. Vi får väl se. Det kanske Irandust kanske får en utväxling. Men Irandust tycker jag ändå är en humörspelare. Jag tror inte att han med sin liksom briljans kommer kunna bära kontinuerligt BP genom säsongen. Så Björkander ser fin ut. Jag tycker att det finns flera alternativ som ser fina ut i BP, men tyvärr så tippar jag dem 15. Vi kommer till Gais, och det var ju det bättre av de två lagen i Superettan förra året. Med tanke på att de har förstärkt smart tycker jag, och breddat sin trupp också lite, och med tanke på, ja, inte, kanske inte med tanke på, men det är ett intressant lag också där det roteras ganska friskt från coachen där, så vi får se lite grå för Gais, men jag tror även att de kommer hänga kvar, de kommer klara sig kvar, och de är ju, i alla fall utifrån Superettan och vad vi har sett hittills, det bättre av de två nykomlingarna, så därför har jag tippat dem på plats nummer 14. Vi går vidare till Värnamo, och Värnamo har ju tufft inledande schema, spelar kanske inte så jättemycket roll egentligen, men det som spelar roll är att de har tappat Kim Hellberg, de har tappat nyckelspelare, och kommer ta tid att bygga upp och gå om, och det är klart att det är ett långt hack ner från toppstrid som de nästan var förra året till bottenstrid som jag har tippat dem i år, men det är en ombyggnad som kommer ta lite tid, och de är inte riktigt där än, och jag tror att de kommer klara sig vidare utan kval och så vidare, men inte med så mycket marginal. Går vi vidare till Halmstad, så har ju de sett bra ut, och det är klart att hade det bara gällt kuppen så har de fått fina resultat, men jag är inte helt övertygad kring Halmstads spel, och klart Ingalsson är en kvalitetsspelare tycker jag, det märks. Rönning är stabil bak som keeper. Vidsen Paul kanske kommer få sina minuter och göra det helt okej, men det är klart, det är inte över halvan för Halmstad. Jag har tippat dem på plats nummer 12, och det känns väl ändå helt okej. De kommer hänga kvar med kanske lite marginal. Vidare till Mjällby här, och
tycker att Mjällby försöker ju vara ett spelande lag, så de försöker göra det bättre. Och jag tror att Mjällby hade fått lite mer, eller kommer få lite mer poäng i år. De hade fått lite mer poäng i år om det var så att de hade haft sin urstarka defensiv och satsat på kontringar och på fasta som de har gjort hittills. För de har inte riktigt kommit in i den här kostymen som spelförande lag, och det är möjligt att de gör det. Det är möjligt att det kommer se bättre ut, men jag är inte helt övertygad än på Mjällby, och därför tippar jag också dem på under halvan. Som sagt, med tanke på liten speljustering och så här, så tror jag att de kommer bli straffade och släppa in lite fler mål bakåt. Vi går vidare till Peking här, och i Peking har ju också några nyförvärv så här. Sörgård är fortfarande skadad och så här, så vi får se vart han kommer in och när han kommer in och så vidare. Men jag tippar att de på plats nummer 10, för att jag är inte övertygad varken om över eller under halvan för Norrköping. Vi får väl se. Jag tycker att Tim Pritsa är, eller jag tycker att Pritsa jag tycker att Pritsa är ett intressant nyförvärv. Jag tror att han kommer göra det bra, men som sagt, de bygger om, det kommer ta tid och de kommer behöva tid för att få ihop det här på bästa sätt. Så 10:e plats för Peking i år. Sirius har typ en 9, det är klart också de bygger om. De har förlorat sin, flera av sin frontstjärntrio där framme, och det är klart att Trossalech här, jag tror att Jocke Persson kommer fortsätta producera. Jag tror också Valta kommer göra det bra. Milleskog känns också som en smart värvning. Så de har värvat för att vara ett mittenlag. Jag tror att de kommer hålla sig ungefär där i mitten. Måhända precis i toppen av under halvan. Så en stabil säsong för Sirius som fortsätter bygga på sin stabilitet framöver. Och får de bara en bättre start än förra säsongen, så kommer det här nog bli bra för Sirius. För de hade en usel start med en jättefin avslutning. Så vi får se. Vi har nog inte samma höjd i Sirius-anfallen som det var förra året. Men en kille som Salah kan säkert nicka in lite fler bollar än vad Abu Ali gjorde. Även om han gjorde mycket fina mål med fötterna. Jag tar Göteborg precis på övre halvan. Jag tror att de kommer avancera från förra säsongen. De har ju också gjort några okej värvningar. Jag tror att när det här kokar ihop och när det smälter ihop lite, så tror jag att det kommer bli bättre än förra säsongen. Men just nu ser inte Göteborg superbra ut. Men jag tycker ändå att de gjorde det bra mot Djurgården. De visar att de har en stark defensiv, vilket visar att de kommer hålla sig kvar med marginal i år. Och får man vara rätt defensiv där bak, så kommer det lösa sig där fram till slut också. Så någonstans där i mittenträsket även för IFK Göteborg den här säsongen. Strax ovanför dem på plats nummer 7 har jag tippat Kalmar, och här har vi ju också intressanta spelare. Dinus Lamovic, när han väl kommer igång, kommer säkert göra det helt okej. Har sett ganska bra ut. Magashi tror jag också kommer bli nyttig på sikt. De har fin offensiv framme med Treskov och med Skrabb, så jag tror nog att det kommer bli bra för Kalmar. Och en 7:e plats tycker jag att de ska vara nöjda med. Stabil lag, och jag tror att de kommer göra det bra, och jag tror att de kommer se lite bättre och bättre ut ju länge allsvenskan går. Och apropå lag som ser bättre och bättre ut, så ser det uruselt just nu för Bayern. Eller uruselt, men det ser inte bra ut för Bayern. Inte offensivt, inte defensivt. De jobbar för att komma in i Kim, och Kim har ju kanske inte fått så jättemycket nyförvärv att leka med, utan han har tagit in sig Johansson själv här, men samtidigt har han förlorat mycket av spelarna som han skulle vara bärande. Så det kommer ta tid, och kanske till och med till fönstret när Hammarby värvar in lite nya spelare kommer ta innan Hammarby får ordning på grejerna. Så de kommer vara ett stabilt lag i år, men de kommer inte vara i närheten av Europaplatserna vad jag tror, med tanke på att de inte är färdiga helt enkelt, utan de får sikta på 2025 istället. Och då tror jag att Kim Hellberg med några nyförvärv till och en spelare som har satt sig också kommer visa sig att ett topplag som utmanar där uppe i toppen. Ett annat lag som redan är utmanade uppe i toppen, det är ju BK Häcken, och jag tycker att det ser en lite gryende form. Det har ju varit väldigt uselt på försäsongen för BK Häcken, men det ser bättre och bättre ut. Vi får väl se Linda Abrahamsson, vi får ju se liksom olika nyförvärv, hur de kommer in här också, men det känns ändå som att Häcken har en väldigt stark offensiv, och med tanke på att de aldrig haft en stark defensiv kanske vi inte ska klaga så mycket på det. Jag satt ju hela säsongen där de vann SM-guld och sa att de kan inte vinna guld med tanke på att de var för svag defensiv, för det brukar inte gå, men då motbevisar de mig och kanske gör de det även i år. Men som sagt, de behöver rätta till några saker både offensivt och defensivt och hitta rollerna lite mer. Men jag tror att de kommer göra det till slut, och det kommer bli en stabil plats, och de kommer utmana in i det sista om Europaplatserna. Men just nu har jag satt dem på plats nummer 5. Strax däröver trodde jag inte jag skulle se egna säsonger, men där har AIK kommit, och de har ju verkligen värvat för att prestera i år. Och jag tycker de visade mot Djurgården att de var minst lika bra som Djurgården i den matchen. Kanske berodde det på att Djurgården inte ville ha bollen de sista 30 minuterna och lät AIK trycka på och trycka på. Men som sagt, AIK ser intressant ut och bra och stabil, och nu när de har fått en offensiv vänsterback också, som vi får se hur lång tid det kommer innan Ed kommer in i startelvan. Så, men det ser bra ut för AIK, bra fint schema. Jag tror också att de kommer
rycka till sig lite poäng i början, även om jag tror att det blir svårt att hålla nolla mot Västerås, tror jag även de kommer vinna kanske med 2-1 och få en bra start, och ett AIK med en bra start på våren, det är ju giftigt i höst, så också de kommer vara där och kämpa om Europaplatserna om du frågar mig. Ett annat lag som jag tror kommer ta Europaplats är Elfsborg, och som sagt också sett svaga ut på försäsongen, också några spelare som de byter ut och ändrar om i, men jag tror ändå att de tar Europaplatserna här, och jag tycker att Jägbe ser bra ut i försvar, jag tycker att de börjar komma i anfallet, och Senele som är nytillskottet också såg ju riktigt, riktigt giftig ut, och 9 miljoner i fantasy, han kommer att komma in i bygget någon gång även om han inte har plats i mitt bygge, i alla fall inte just nu, men Elfsborg tror jag kommer klara Europaplatser, de har tappat mycket men de har ändå stabilitet, och 3 och 4 i backlinjen är kvar där, jag tycker Jägbe kompletterar också Holmén på ett bra sätt. Stabil och resolut och stark i kroppen, lite starkare än sin mittbackskollega. Så jag tror att det blir en bra kombination, och jag tror att Elfsborg kommer klara sig till Europa även i år. Ett annat lag som jag tror kommer klara sig till Europa även i år i kraft av sin allsvenska position är ju mitt Djurgården, som jag tror tar andra platsen, och jag skulle nästan tippa att de på under halvan i början av försäsongen, men de har ju visat i svenska cupen att de har ett riktigt fint spel, framförallt mot svagare lag har de ju riktigt bra på att göra mål, och där kommer ju Dennis Hymmet göra lite mål, annars så kommer de ju förlita sig ganska mycket på teknisk briljans kanske från Gulliksen, från Bergvall. Jag tycker också att Dahl fortsätter se bra ut, att Danielsson fortsatt se giftigt ut på huvudet, så för mig, Djurgården kommer aldrig vara i närheten av Malmö FF, men jag tippar dem ändå tvåa, så det skulle jag vara helt okej med faktiskt i år. Bra. Så det var allt för idag. Är det så att du gillar sånt här material, så är det bara tumma upp, det är bara prenumerera.